Tjena, Tommy Boström här, coach i Bayern Fans Hockey. Jag tycker du ska komma till Hovet den 27 februari och fira Bayern. För då har vi Bayernkvällen för tredje året i rad på Hovet. Bayern Hockey lirar mot Östervåla, sista seriematchen för säsongen, innan kvalspelet drar igång. Det kommer bli fest som vanligt, så att se till att köpa biljett så att du får plats på Hovet. Som sagt var, den 27 februari smäller det.